morgon och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Hoppas att ni mår bra. God morgon säger jag och tvättmaskinen som ni kan höra som går på högvarv. Det är verkligen storstädning som håller på och sker här hemma just nu. Dels är jag helt ensam. Barnen och Sebastian är inte hemma. Så då ska jag försöka att bara skrapa bort all skit, tänkte jag säga. Men ja, alltså det är typ så illa. Fram med hyvlarna. Nej, men det känns som att senaste tiden så har det verkligen förfallit lite här hemma. Och det har väl haft sina förklaringar till varför det har blivit som det har blivit. Men vi mår mycket bättre av när vi har det rent och fint runt omkring oss. Och jag ska ju säga så här att Sebastian är ju den som är bäst av oss här hemma på att hålla ordning. Så ja, kanske det är han som skulle ha städat för att han gör mycket bättre än mig. Jag är inte så där jättenoga. Men jag har börjat med att riva ur hallen och vad heter det, kläderna som hänger här utanför, skor, hatthyllan, bara och försöker rensa. Men alltså en massa grejer. När man har barn så hålls inte soffan kanske jätteren. Så att häromdagen spilldes det fil på hela divandelen. Så nu har jag tvättat soffan. Den hänger på tork så jag hoppas att jag hinner sätta på alla delarna på alla kuddarna innan barnen kommer hem. Annars får de väl leka i kuddhavet. Och sen hade jag tänkt att jag skulle försöka sätta mig ner och ta det lite lugnt. Och plantera. Plantera lite frön inför sommaren. För det hade jag redan tänkt att jag skulle vilja ha gjort. Men det har inte blivit av. Så det tänkte jag göra idag. Också för att jag är själv. Sen vill jag inte plantera allting. Jag vill ju självklart att barnen ska få hjälpa till. Eller i alla fall Harry. För han käkar väl kanske inte upp jorden. Som Nils skulle göra. Men ja. Jag vill som sagt att han ska få plantera någonting också. Så jag planterar väl det mesta. Och sen ska han få några speciella plantor som han ska få sätta. Och nu är tvättmaskinen igång igen. Om ni hör det. Och jag ska väl som sagt fortsätta här innan tiden springer iväg. Och här har vi lådan med alla möjliga grejer som ska till bröllopet. Vi har de här vaserna som jag visade i förra vloggen. Vi har även köpt lite fler sådana storlekar. Två storlekar till. Och de var ju ganska billiga de här. Den största kostade typ 10 kronor. Den minsta kostade 8 kronor på Rusta. Så vi har ju köpt ett gäng. Och sen här ser ni hur det är ljusslingor. Och det är ljusslingor här. 10 meters, 25 meters. Sen har vi en 35 meters där under. Det är hur mycket ljusslingor som helst som ska upp. Och här. Det här är boken som alla gäster ska få skriva i. Alla gäster som kommer, och den är så fin den här gästboken. Och den är, själva omslaget är gjort i trä. Och sen lite Dala inspirerat, den är så fin. Så det kommer bli jättekul att få ha den här som minne liksom för alla gäster som kom. Ja, det är lite mer grejer här i, men den ska ju fyllas på. Det här är ju inte alls allt som ska med. Utan vi kommer ju ha lite mer. Men ni kommer ju få se det längre fram. Och självklart blir ni med när vi ska dekorera. Igår så skickades alla inbjudningskorten iväg. Och det är så spännande. Eller vi har fortfarande några. Det ligger några där uppe. Men det är så här. Jag måste kolla upp
adressen och sånt. Som jag inte har hunnit gjort. Men största delen av alla inbjudningskort är skickade. Och det är så spännande. För att det känns så sjukt att inom ett halvår så är vi gifta. Och jag kommer liksom inte längre vara Maja Eriksson. Ja. Det känns stort och så kul. Här har vi alla frön på allt som på allt som vi ska plantera. Nej, vi kan verkligen inte plantera allting där. Men det är så mycket roliga grejer. Här har vi tomat. Det kanske är någonting vi ska plantera. Eller det är någonting vi ska plantera. Här är tomatplantor. Det är de vi hade förra året. Här har vi också några tomater. Det hade ju varit roligt att plantera lite olika sorter. Jaha. Det hade varit roligt att plantera lite olika sorts tomater. Det här har vi pumpa också. En massa örter och gurka. Här är det ju nog gurka, det kanske vi ska ta och plantera också. Där har vi också gurka. Ja, ni ser ju, det är ju hur mycket som helst här att välja på. Så jag måste sätta mig och kolla igenom. God morgon, det är fredag och det är 8:00 på morgonen. Barnen åkte på feber igår. Eller Nils, han fick feber natten till torsdagen. Och var hemma från förskolan hela dagen igår. För han har ju haft inskolning på förskolan nu den här veckan som har varit. Och det är väl troligtvis därifrån han har fått förskolebakterier. Det är inte så himla konstigt att han får feber. Jag var in med Harry till tandläkaren. Vilket gick jättebra. Han lät tandläkaren titta på alla tänder och var hur duktig som helst. Sen var vi på loppis, sen kom vi hem och då slog det till på Harry också. Så att Harry har haft nästan 40 graders feber i natt. När jag också sätter in termometern i hans öra för att kolla hur hög feber han har. Och det landar på 39,6 grader. Och han liksom bara, nej mamma, jag mår bra. Okej. Okay. Jag mår inte bra när jag inte ens har feber. När man bara så här känner, är sjuk och känner att man har feber. Fast man inte har det. Så, ja. De är väldigt, väldigt tåliga barn. Ja, det är ni. Men du mår bra idag. Hej, slå inte huvudet. Men idag har jag lovat att vi ska äta frukost här inne i vardagsrummet. Så att jag ska se till att fixa lite mysigt här inne. Tänkte jag fixa lite frukost så att den är färdig när de kommer ner. Har du någonting i munnen? Inte bitat. Har du någonting i munnen eller är det tungan du tuggar på? Där. Okej. Okay. Så det är ingenting du har i munnen? Nej. Slicka på mitt finger. Jag försöker ju se om du har någonting i munnen. Nej. Det var bara tungan. Men alltså, låtsas du bara att du tuggar på någonting? Du har någonting i munnen.
Papper. Papper. Nej. Du får inte ta mer papper. Den är för stickig. Oj, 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 oj. Titta! Jag vill inte ha den här tröjan. Vill du inte ha den? Nej. Den är stickig. Ja. Okej, vi ska ta av den. Den är stickig. Ja, var den fin då? Mm. När alla nog sov så stickade jag färdigt Harrys tröja. Som jag har visat förut. Den var tydligen lite stickig. Så han kommer väl inte använda den. Men den är i alla fall färdig. Ska bara fästa alla trådarna. Men... ja! Känns som att det kommer inte hända så mycket mer den här dagen, utan vi... Ja, Harry, han har ju fortfarande feber. Han har typ fortfarande nästan 40 graders feber. Så vi ska bara ta det lugnt. Äta lite tacosmiddag ikväll. Men ska vi se, för att vi stannade på en loppis innan vi åkte hem igår från tandläkaren. Och då hittade jag en liten flaska för 10 kronor. Och det här påminner ju om de som vi hittade på Rusta. Och vi ska ju ha som sagt lite olika sådana där till bröllopet. Så den blev perfekt. En sticksåg hittade jag. Det har jag länge velat ha. Speciellt när jag byggde hyllan som sitter här i köket och bordet i vardagsrummet. Det behövdes verkligen en sticksåg då, men vi hade ingen, så att jag löste ju det på annat sätt. Men ja, nu har jag köpt den i alla fall. Sen som vanligt så letar jag efter såna här metallramar. Den här kanske jag ångrar lite att jag köpte. Den var inte jättefin kanske. Men den här var så fin. Det gäller bara att jag ska fixa lite bilder och sånt som jag ska sätta in i dem. Och sen de här små. Den. De här lite större kostade 10 kronor och de här små kostade 5 kronor. Så att det var ju jättebra pris. Så ni får en lite kortare vlogg nu. Och jag avslutar nu. Gör vi. Så säger vi hej då. Hoppas att ni gillade vloggen. Och att vi ses i nästa. Ha det så bra. Hej då. Glöm inte att prenumerera. Och kommentera. Och gilla. Hej då. Hej då.